Shufam 06 matetfu b o matetfu bc sen matetfu a shufam 07 subarenda andra sa luftriket av i millibar avtar med höjden x kilometer över havet enligt funktionen y är lika med 1013 multiplicera 0,887 upphöjt till x. Och det var den som vi skulle räkna. Okej, jag ska bara göra det mindre så att vi har plats att skriva. Frågan är, hur stort är luftrycket vid havsnivån? Det betyder att det ursprungsvärde när x är 0. Alltså när x är 0, då är det den millibar. Så om vi tar en penna där, så har vi A. Jag skriver A. Kan jag skriva A. Så i är lika med 1013 millibar. Betyder att x är lika med 0 där. Okej. B. Med hur många procent minskar trycket och höjden ökar med 1 kilometer. Så har vi upphöjt till x. Så får vi titta då. Med hur många procent minskar trycket då höjden ökar med? Så har vi från 100% eller 1 minus 0,887 är lika med, vad blir det? 00, då har vi 3, 9, 1, 9 igen 1, 11,3. 11,3%. Ah, jag är slarvigt igen. 0,113. Och det motsvarar 11,3%. C. Beräkna lufttrycket på höjden 8800 meter, och det är samma sak som 8,8 kilometer. Ja då, det plingade i telefon. Ska vi fortsätta? Ja, då kan vi använda y är lika med 1013 multiplicera med 0,887 upphöjt till 8,8. Får vi i lika med. Som ni förstår nu kanske det här är lite fysik. Men även ni som kommer att flyga kanske. Det är därför det är svårt att flyga. Därför att på grund av den här trycket som blir mindre. Så ja, det gör ont. Det känns verkligen när det är det. Ska vi titta på menyn. Sen ska vi räkna 1013 multiplicera 0,887 upphöjt till 8,8. Då har vi 352,6. Så om det finns ingen hjälp från flygplanen så det skulle vara jätte. Man kan dö, tror jag. Om man får ingen hjälp med trycket. Det är så tunt. 352. Man kan dö där. 2. Komma 6 då. Millibar. D. Vilken fråga kan besvaras med olikheten den här då? Lös olikheten grafisk. Och den frågan här är. Till vilken höjd har man tills man har bara 800 millibar då. Och den frågan är x då. Svaret blir x. Ska vi titta. Vi skulle besvara genom att titta på grafisk då. Så har vi, vad blir det?
1013 multiplicerar 0,887 upphöjt okay, till x, det vet inte vi än. Men här, det ska vara 800. Så. Och sen draw. Jag ser ingenting. Zoom, auto. Hoppas att vi ser någonting. Där kommer den. Den punkten, de är lika. Men jag vill ha bara mindre. Ah, just det. Jag måste ha mindre än 800. Så det betyder att det är mindre än så. Nu ska vi titta. Mindre än. Så, det ska vara mindre än också. Så. Ska titta på svaret då. Så får vi gissel. Intersection. Och så gissel igen. Så får ni att det ska vara 1,96 kilometer. 97. 1,97. Ja, jag kan titta en gång. 1,9686. Kan kanske. 96. Kanske det är bättre att skriva. 86. Det kan. Kilometer är det här. Eller x är mindre än. 1969 kilometer. Så får man. Kilometer. Meter menar jag. Meter. Så får man mindre än. Så får man mindre än. 800. Oj, förlåt. Det var inte så rätt. Vänta, jag ska titta en gång till. Det var inte så rätt. Vi pratar om den här. Nej, nu kom jag på att jag gjorde fel där nu. Draw. Det här vi pratar om. Den här. Här pratar vi om. Det här är 0 till 800. Och sen 800 uppåt där nu då. Det här pratar vi om. Så det måste vara större än förlåt. För det, jag såg det. Det var lite konstigt för min del. Det kan inte vara mindre när det är. När det är i havet är det 1000. Så det kan inte vara mindre. Det är därför att jag såg det. I sin tur är, innan jag stänger den här videon, det måste vara större än 1969 meter.